146 med spelsnack. Idag är vi jag Johan. Vi är Robin. Yeah! Jimmy. Ja. Och ja, det är vi. Hej. Det är vi. Uh, hey. är, vi? Hey. är det bara jag som försöker göra storartad entré varje gång? Jag vet inte. Jag undrar om vi... jag blåser ur öronen på folk varje gång jag gör sådär. Ja. Det finns Men, ju en liten förhoppning. Vi kan konstatera att vi inte gick vidare i det här svenska podcastpriset. Är det sant? Vi gick inte vidare. Ja, vilken skräll. <laughs> Eller hur? Vi vann. Vi vann ändå inte? De, de sket i andra steget. Liksom, vi bara, ni vann va? <laughs> men, men hur vet vi att vi inte vann? För det ska ju hålla på hur länge som helst. För att de är i så här fas två nu typ. Jaha, okej. Okay. Och där så... ligger inte vi? Nej. Fy fan! Men det... Jag som hade hoppats på att vi skulle få en typ så här påse här gummi, gummibjörnar. Okej. Okay. Är det, men, en, är, det, är det en en grej? Gummibjörnar? Ja. Haribo? Jaha. Reklam. <laughs> ja, det är klart det är. Reklam? Oh, um, nu är det dags för bioreklam? <laughs> <laughs> men, men, men vad hade man vunnit egentligen? Jag vet att jag hade den här vet. diskussionen sist också men... Ära och glädje och uh, stora pungkulor. Oj, oj, oj. Fan, det är allt man kan önska sig. <laughs> <laughs> Ära och glädje och stora punkhulor. Hej, hur mår ni? Jo, fan, det är bra. Fan, det är bra. Fan. Det är bra fan, fan. Hur mår du Jimmy? Jag mår bra. Åh oh, nej. <laughs> Vad har hänt? <laughs> är du sjuk Jimmy? In... Nej. Berätta. Jag, har jag har faktiskt inte blivit höstsjuk än, vilket är irriterande, för jag har varit på gränsen. Du låter lite förkyld. Men jag dricker en varm kopp glögg. Ta på stämbanden. Oj, oj, oj. Det är allvarliga saker. Det är tunga sak. saker du pysslar med. Ja, jag vet. <laughs> När vi ett När Jimmy inför julen så. <laughs> mm, lätt vinglög. <laughs> ja, vinglög. och sen så har man en tesked vitt pulver i. Vet du. Det smakar skitbra. Socker? <laughs> okay. Socker, ja. Precis. Florsocker för er som undrar vad vitt pulver är. Uh, men jag har inte heller blivit höstsjuk ännu. Jag har inte varit sjuk på länge! Vad är det för fel? Nej, men Det kompenserar för att du var typ sjuk konstant i våras. Ja. Oh. Men var jag sjuk som mycket bar alltså? Ja, det var du. Men du har varit sjuk innan nej. dess hela tiden? Nej. Jo. Det är någon konstig lögn folk har hittat på? Nej, det är ingen lögn som någon vilket, har hittat på. Vilket ljug. <laughs> va, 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 vad är en lögn? Att Jimmy är sjuk hela tiden. Ja, men det var snart snarare du som har sagt det nästan? Nej, gud nej. Jimmy är det, det vi som sjuk har sjuk sagt hela tiden. Ah, det? Är ni, ja, precis. Det är ni som har sagt det hela tiden. Nej, nej du som har sagt det? Ja, ja nej. precis. Nej, nu den, den här har som vänt 180 grader. Liksom helt plötsligt blir det mitt fel. Det, det är du som har spritt lögnen Jimmy. Hur vågar du? Vilken twist! Det hade ingen kunnat ana. Det är Westworld or Olofgan. Nej, men den jävla serien alltså. Eh, vadå den jävla serien? Den, den är, är väl inte helt okej? Okay? Den är inte så bra som folk tycker att den är. Det är fullt möjligt, men det är inte Per heller. Oj, gud! Där sa jag någonting hur helt kom fel Hur vi in på per Ja, men det är, Rob, det är Robins go-to. Ja, det är min go-to. Av någon jävla anledning. Ja, per det är precis, som inte ja, men... varit relevant sen typ slutet av 90-talet. Ja men Jimmy, du går till Hitler hela tiden. Han har inte varit relevant på bra jävla länge. Han är helt relevant. <laughs> Vet du hur många dokumentärer och filmer kommer om Hitler varje år? Vet du hur många guldplattor Gessle har sålt eller? Hitler i hetare någonsin. <laughs> nej, Nej Gessle är fan mindre het än någonsin. Usch. Jag, han skulle vara med i någonting nu nyligen, har jag för mig. Stjärnorna på Skulle han vara med i ja, Men handla... Han skulle bli aktuell igen med någonting. Jag kommer inte ihåg vad det var. Han Eller så hade han kun... det. Han hade kunnat vara jury Idol. Jag tror han hade passat in bra på det. Det tror jag faktiskt också att han hade passat in på. Det typ, jag, jag lyssnade på en podd som han var med i. Aha. Tror jag. Det var nog det enda som, det var senast jag hörde någonting om honom. Ja, sen så gick han ut och fiska. Uh, Westworld det roligaste är ju att Westworld har precis samma problem som typ tv-spel har. Okej, okay, förklara. Förklara vad men alltså det, ja. De har ju redan gått igenom och säga ja, att Westworld är baserad, alltså de, de har tagit liksom mycket i det som att det vore ett tv-spel. Ja. ja. Och jag tycker att det har samma problem som typ de flesta narrativ i spel har. Det, är för, det, det här serien fokuserar väldigt mycket på sina egna twists och inte på karaktären. Ja. Ja, och ja. det är det. Jo ja, men jag håller med. Mm. Har du sett dagens avsnitt? Ja. Mm. Det har inte jag. Det, ja, nej men det... Nej men jag håller med. Det, det, faktiskt. Det är det, det, det liksom, just nu de här senaste avsnitten så har det liksom bara varit så här Twist. Uh, twist igen. Och på, men på samma gång, slutade det vara varje avsnitt så har känt. Eh. Ja men det, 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 alltså nu tänker jag jämföra med Lost här. Alltså Lost var ju också väldigt, så här, en twist-serie. Uh -huh. Ja, men, men jag vill ju se nästa när det kommer twistar. Ja, men skillnad i Lost också var att mycket av de här twisterna grundade sig i karaktärerna som vi tycker om. Ja, ja, alltså kan ja, man, ja. Om man nu tänker loss, liksom, vi säger hela själva ön och allt som hände där var verkligen såhär, åh gud vad konstigt. Men sen hade ju varje karaktär de här flashbacksen. Precis, Avsnittet Vilket gjorde att kretsade vi liksom, kring. Ja, vi dök liksom ner i karaktärerna och mycket av det som hände ön hade en koppling till karaktären. Så är det ju inte i Westworld. Nej, det klarar Där klara är det här. ju karaktärer i en plats och det händer saker. Ja, och det, det är liksom premissen styr karaktärerna men vi utforskar inte karaktärerna, vi utforskar premissen. Ja, precis. Och sen så, ja, och som. de flesta karaktärer i Westworld är ju på låtsas. Ja. Och sen så, och de så har de, de ju liksom släppt inte. premissen till stor del kan jag känna. Alltså, ja och ja. alltså det jag känner med Westworld var så att första avsnittet var verkligen så här... ja, det var ett jättebra första avsnitt. Ja. Och det hade räckt. Då kände jag med första avsnittet var så här att, ja, jo men det här är intressant. Men jag liksom har ingen sån här en, uh, lust att bara liksom, åh, nu vill jag se nästa avsnitt. Utan det var liksom, det är klart, för jag visste liksom inte Riktigt, hur ska de gå vidare? Alltså, vad, vad är det som är alltså, vem är intressant här att följa? Ja. Och jag tycker Och väl jag... att de tre, fyra första avsnitten var bra. Och att det sen liksom har gått lite för, ut för, för att om jag tänker nu på Westwood, till sist, nästa avsnitt, det sista då. Okej, okay, man får ge en grej till dem, att de verkar i alla fall försöka knyta ihop det mesta de har liksom tagit upp mm. i säsongen. Mm. Vilket är skönt, så att det inte säga att oh, men den här lilla grejen som vi sa, här tar vi upp i säsong fem. Och man bara, oh. <laughs> Yay! Men, men, men det är väldigt mycket så här att Alltså, jag bryr mig inte om någon av karaktärerna. Jag vill, bara veta, jag vill bara veta, vad är det där? Vad, hur, vad, nej. Ja, men premissen. Man vill veta vad premissen är. Ja, det är Jag, det vill, som inte är vi, jag, jag vill inte veta vad som händer specifikt. Jag vill inte veta någonting om karaktärerna egentligen. Jag vill bara liksom få reda på vad som kommer hända och så... Ja, ja, Följa följ med karaktärerna, och låsa upp mysteriet. Det äh, är mysteriet i centrum. Jag vill bara Fast... veta vad som kommer hända, så jag får reda på vad som ska hända. Men jag, jag, det liksom... det är lite som, jag, jag kan känna att det det, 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 det finns alltså det problemet finns i till exempel Gears of War 4. Som... Ja, jo, men Westworld är bra mycket bättre än Gears ja, of War 4. Ja, ja, absolut, absolut. Men det är också för att premissen är betydligt mer intressant också. Alltså, ja, fast... Det är klart att ett narrativ kan kretsa kring en premiss, eller kring ja. liksom en händelse, men... men eh... Ja, ja, men det finns ju de som tycker Westworld är jättebra. Men liksom ja, det, och jag det... tycker att Westworld är ganska bra. Det är de här grejerna som jag gör att jag liksom tappar intresset. För det är inte det jag är liksom riktigt intresserad men, av. Men det är så här också typiskt att man kan inte säga att serien är dålig. Tycker jag i alla fall. Jag skulle inte säga att serien är dålig. Det är så här ofta, i alla fall när jag kritiserar Typ spel och så. Att jag får det ofta att låta värre än vad det är. Men jag har sett så många serier som håller kvar mig för att göra att jag vill kolla. Snarare att jag vill kolla för att kolla. Så Därför är jag lite besviken. Men alltså, Produktionsvärdet är bra. Många av skådespelarna gör bra insatser. och men, Det kunde haft... Det har inte det, det där, den där den gnistan. Ja, den där extra den där gnistan. Den finns inte. Det är som att de bara. Vi gör så här. Vi har en formel och så ska vi göra den bästa serien. och så- för det, finns ju, för det finns ju massa intressanta grejer man hade kunnat ta på. Men till exempel Ta Bernard till exempel. En jätteintressant karaktär om man hade kunnat ja. följa honom lite närmre. Mm. Eller Ford. Intressant om man kan följa honom lite närmre. Gör Nå Några av de bästa scenerna är ju med, med, med de två karaktärerna, tycker jag. Ja, det ja, tycker jag också. Men det, det är, alltså man får liksom inte riktigt djupdyka i dem Nej. ordentligt. Det är typ, ja, typ som GTA 5 problemet. Vi ja. hade tre karaktärer men vi kom aldrig riktigt liksom ner på djupet på någon av dem. Riktigt. Ja, men det är... är det lite Hitchcock-problemet med de här karaktärerna då? Att man ska liksom få måla upp sin egen bild och sen ska storyn få progressera? Att jag pass... känner inte till Hitchcock-problemet. Ja, men alltså, men Hitchcock gillade att lämna sina slut väldigt öppna. Nej men det jag, tycker, så, det jag håller med vad Jimmy säger, det är väldigt många olika karaktärsgrupper som man följer. Ja. Och det blir precis som man säger som GTA, att det blir liksom inte någon sorts kvalitet utan det blir kvantitet för att det är så mycket som ska försöka få med i ett avsnitt så det blir inte tillräckligt djupt i någon av grupperna. Men, men jag, samtidigt så tycker jag att de slänger ut nu. Och talar om, äh, jag, jag tycker att de slänger ut äh, mycket trådar kring karaktärerna som man, som man själv kan följa upp på i detaljerna. Jo, jo, men det är sant. Men ändå. Det finns liksom inte... alltså Varje karaktär har ju något intressant om och men man, liksom, man vill ha mer av det och inte... Ja. liksom att För det är mer så att, ja det här är intressant med den här karaktären, men det betyder att den här karaktären kommer göra si och så. Och det, det, på, och det påverkar det överlag hela händelseförloppet, vilket är det viktigaste i serien. Ja, och jag, kan hålla, jag håller med. Jag håller med fullständigt. Jag bara menar på att... Är det som så att det här narrativet är uppbyggt på det här sättet och att det finns mer djup om man vill hämta själv. Alltså, jag tycker ju ja. själv att det är en ointressantare approach. Det gör jag. Ja. Jag kan tänka mig att den här serien också är lite gjort så att när du ser om den då kan du se de här grejerna som du inte möjlighet. märkte förut. För att nu vet du hela svaret. Ja, det ja, det, det, det är lite har sånt. jag redan tänkt på också. Det, mär ja. det, mär det märker man redan när man kollar några avsnitt in. Vänta nu, om man hade kollat om det här så hade jag märkt de här, de här detaljerna. Och Jag har även sett folk som har postat på internet små liksom som detaljer som står i bakgrunden och repliker som är mer viktiga än man tror och sådana saker. Men på samma gång, jag vill inte behöva se en serie två gånger för att jag tycker det är intressant. Nej, så är det ju. Men det, det som är intressant är att plocka upp det under, under tiden. Ifall man ja. plockar upp det under tiden. Jo, så är det ju. Uh, men jag tycker att det är en bra serie Hittills måste jag säga. Det är, jag har inga problem med den. Jag tycker fortfarande att det är skönt att klubba ner mig på en måndagkväll och faktiskt uh, köta igenom ett avsnitt. Hittills Det är sista ja. avsnitt nästa gång. Ja. Jag tycker den är... Äh. Det är liksom inte... Mm, hel, alltså säger du ja eller nej till den där? Alltså jag är likgiltig. Vi får se vad det är efter nästa vecka. Då kanske hur de de knyter den blir fantastisk. Ihop det. <laughs> Nej, men hur de knyter ihop det kan ju mycket väl ha att göra med helhetsintrycket. Ja, det kan jag. Jag hade ju för övrigt en jättebra helg, för Gilmore Girls släpptes i fredags. <laughs> Och då får vi djupdyka karaktärer! Jag har sett, ja, ja, jag har sett ett eller två avsnitt? Ett avsnitt? Har du sett hela serien av Gilmore Girls? Alltså den innan? Jag har sett så här, till och från. Medan Evelina har sett. Men har jag missat någonting så har Evelina med, okay. med, med mycket etniskism berättat vad som har hänt. Så ja, jag har typ sett hela serien. Okej. Okay. Gilmore Girls so nice. är nice. Jag har inte sett något. Men jag är inte opartisk i den här frågan heller. Så att... ja, men det, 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 när jag har kollat på det så var det säker Vi har ingenting att kolla på. Jag vill kolla på någonting som inte får mig att må dåligt. Så är det typ en klockren serie. Ja, fast den, den kan nog ta några sådär mörka twist and också. Ja, fast, också. fast ändå den är så är den rätt, liksom... Den är ändå rätt så lätt. Den är mysig. Ja, precis. Men uh, Revivalen är betydligt... Den har en betydligt seriösare framtoning. Ja. Än och, grundserien. Och jag vet inte vad jag tycker om så länge. Jag... Det finns både bra och dåliga saker med det. Men men det är... Hur kommer det sig politiskt. att du inte är opartisk? Hur när är man opartisk? Jaha! Alltså jag tycker så mycket om den här serien så jag, liksom, jag känner inte att jag kan vara 100% ja, kritisk det, till det, den. Det som frågan någon på så här, Wii u grupp på Facebook om, om Wii U är bra eller inte. Det <laughs> <laughs> låter som bra jag personliga erfarenheter. <laughs> det kan vara farligt för dig <laughs> Eller berätta att du har köpt P4. Oh, den är hård. Folk har blivit bandade för sådana grupper för de skriver sådana saker. Åh <laughs> oh, gud, fanboyism. Nej men, <laughs> ja, ja, ja. På tal om Gilmore Girls <laughs> Förlåt om du är med i en sån grupp. <laughs> <laughs> lost Tack för underhållningen. 40 followers. <laughs> Tack Johan. Nej men jag vet vet för att de lyssnar på Mario, och de lyssnar inte på oss. Nej, det är, det är sant. Det är sant. De har ju sin podcast. <laughs> har de? Jag vet inte. De lyssnar ju på någon nintendo podcast antagligen. Ja, Mario och jag. Reklam! gör vi skamlös reklam för konkurrenterna. Ja, men titta. Inte bara det. Vi, vi har ju även gjort reklam för Hariba också. Så att, det känns som att vi gör reklam för allt möjligt. Ja just det, jag glömde ju bort det. Haribo-podden är ju verkligen en stor <laughs> <Vänta>, vad? <laughs> jag tänkte precis att du och googla om den fanns. kanske gör det. Jag, jag hittade fan iJesus.se, så vem vet? Som dessutom var en asiatisk sida av något slag. var en asiatisk sida av något slag. Uh -huh. var något helt annat. Jag vet Oj. inte om det ska vara ijesus.se. Jag vet inte. <laughs> jo det är det. Ijesus. Livet i sonen. Ja, oh, gud. Herre. Man skriver skrivit ett inlägg sedan den 21 juli. Och då är frågan, är det 21 juli i år? <laughs> <laughs> Vilken sida? Ijesus.se. Va, fanns det? Ja! Jag säger det, det är ju farligt när ni bara kastar ur er floskler som typ, aj oh, Jesus. <laughs> så, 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 så. Sen har det kört. Sen är man inne på the deep web. Låt din vilja ske. Ja. Gör det Johan. Låt Jag din vilja inte. ske. <laughs> Herrens bön. Så, på tal om spel. Och idag, idag fortsätter vi med i Herrens bön. Vi kanske Någå, kommer ihåg att vi poängterat hur viktigt det är att vi tänker på våra liv i samband med att vi ber till Gud. Låt din ass. vilja ske. Nu hoppas jag inte att vi har så här hyperreligiösa folk som lyssnar på det här och tror att vet? vi gör oss lustiga det, över Det dem. finns inget fel att, att vara kristen bara du inte jobbar gott mot andra. Uh, på tal på någon annan som återuppstått så har, har Hello Games vaknat från den. Oh, och... det, det, var inte alls, det var inte alls en skymf mot Jesus. Här äh, återuppstår folk lite hur som helst i vår podcast. <laughs> ja, men, det är stort ju. Snurt, <laughs> ju. De, de, de har faktiskt, de, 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 de bara, ja ah, vi ska se rapportering här är en jag, jag, jag gissar ju det. Ja. Att de inte skulle säga någonting förrän de hade någonting att visa. Eh, och nu har de det. Så de släppte sin här foundation update som gör att du kan bygga baser och lite andra grejer. Men spelet. de har inte kommenterat något annat? Nej, precis. Och det, det kände jag var lite lustigt. För jag tänkte att de kanske skulle ta i tillfället. Okej, okay, vi vet att vi gjorde bort oss. Eh, det här var typ varför. Men nu har vi det här och det här är lite av planerna vi kommer ha framöver. Ja, det eh, är fortfarande inget sånt fall inte. I ifall den nyheten, alltså att det skulle hamna i skymundan med det här med uppdateringen. Nej, nej. Det, nej. Alltså, oavsett vad de säger så kommer, det, så kommer det bli en stor nyhet att de har sagt någonting. Ja, jo så är det ju. Äh, frågan det, det är i det fall det de håller på. för att jag vet, jag, alltså, Frågan, alltså, nu vid den här tiden undrar jag, liksom, kommer de verkligen säga någonting överhuvudtaget? Jag, tror inte. Alltså, då, jag känner att de måste göra det. Jag tycker att annars är det dåligt. Alltså Det är liksom så att jag tror att de, om 3-4 år kanske de säger någonting. Nej, men jag säger att de måste såhär, adressera, om 3-4 år då är det fan för sent. Jo, är det, men det, det är det klart det är det. Men jag tror att de äh... tänker inte ta i det förrän nu. Det, alltså, det, det enda som det ger dem att vara tysta just nu, det är hype ändå. Så. De men har ju fortfarande det... surret kring sig. Ja, de har, fast <laughs> ett negativt surr. ett negativt surr. Förvisso, men surr sur som surr faktiskt. För att deras nästa mm, spel ja. kommer ju reklamgöra sig själv. Jag Ja fast, som då Att ja, men vi kommer inte köpa det för att... Eh... Nej, men alla vet ju om vad det är. Och det är det som är målet på något sätt men, också. Jag, jag känner bara att det enda som genereras nu är att där någon publicerar någonting om spelet så kommenterar folk att de suger. De bla, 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 typ någonting så här. Men jag ser inte... Jag har inte sett liksom på typ... Twitter att folk liksom, åh, kolla här! No men sky, fan vad cool det ser ut. Eller någonting sånt. De, folk delar inte ens videon eller någonting. Jag har bara sett folk kommentera på saker att det här suger. Att de sköter sig dåligt. Men tweeten var också såhär, så om ni hade levt våra liv de senaste månaderna så vet ni hur viktigt det här är för oss. Så bara, ja. Men. Ändå. Alltså nu, nu såhär. Jag är ju absolut, allt såhär mordhot och sånt där ett jävla bullshit som alla har hållit Nej, på med. folk som det, gör det, det jag kan ju Ja. Men här är också problemet, med, precis som typ slutet vid Mass Effect 3 och allt det här, var det att alla som är något negativa eller kritiska mot spelet buntas ihop med mupparna. Ja. Så, som, är, som liksom går över styr eh, För jag känner också att ja, jo det har ju säkert varit jättejobbigt och de har ju fått så otroligt mycket mer skit än vad de egentligen har behövt. Och folk som tror att nej men de gjorde det här spelet sen för att typ sticka iväg med alla pengar. Och man bara, men... Alltså, det är Visst, så här konspirationsteoretikernas ja, konspirationsteoretiker. Jorden är platt också, Hillary. Men det verkar såhär, go Trump och allt det där. <laughs> <laughs> <Och, laughs> <och, laughs> äh, Vi ska klampa ja. alla på fötterna ja, idag. Men, alltså, det, det, men det är ju lite samma folk. <laughs> oh! På ja, man om att klumpa ihop folk med ja, andra. <laughs> ja men det är ju lite, alltså, men alltså, ärligt talat. sådana som tror att jorden är platt är säkert mer benägen att rösta på Trump också. Ja. Nu generaliserar jag, men det är så jag tror och jag tror ja. också att jag har rätt. Uh, men det här med att... Det borde vara såhär att, okej... Okay. Är det så verkligen? Jag var tvungen att tänka att ta det Nej men tro... Alltså okej. Okay. En sån som tror att jorden är platt, vad tror du att en sån person röstar på? Nej, jag vet inte vad ni röstar på varken Hillary eller Trump. Nej men nu är det de två att välja mellan. Ja fast det... Nej det var det ju inte. Nej men. Det fanns ju okay, fyra man, att välja mellan. Okej, okay, okej okay, man kan ju... Det, eller så röstar ja. man inte alls som typ en stor del av folket gjorde. Ja okej okay, men säkert folk vågar... Men alltså generellt sett, okej. Okay. Såna som röstar på Trump är också gamergateare. Punkt. Och gamer brukar också tro på typ konspirationsteorier. Fast, fast du gör ju precis så som du säger att andra gör också. Jo, jag vet, men jag har också rätt i den här frågan. <laughs> uh... Det är precis så de säger också! Ja, jag vet. Men skillnaden är att, ja, den borde ju vara uppenbar här. <laughs> <laughs> nej, men seriöst. <laughs> det är så! Nej, ja, nej. Jag är inte vill att hålla med dig. Nej, men okay, För då, det, sett, då måste uh, jag själv kliva över den gränsen, men det gör ja, jag nog inte. Okej, okay, okay. men så här har jag sett. Och till exempel, ofta när typ Sverigedemokraterna och sånt diskuteras på olika forum och grejer. Uh -huh, uh -huh. Så ser man samma personer som tyckte att Gamergate var bra. Det är också samma personer som tycker att Trump är inte så dålig. Det är liksom de jag, jag tar inte bara det här helt ur röven. Jag, jag ser inte heller att du gör det, jag, men, jag, men, men jag, frågan är ifall du har rätt. Liksom. Nej, jag gör en jävla generalisering, det kan jag hålla med om. Men jag tror också att jag har rätt. Jag måste tänka på det Jag måste verkligen begrunda det här en stund. Ja, men du, får, du får tänka på det. Sen kommer du komma fram till samma sak som jag gjort. Nej, men alltså, jag säger ähm. så här är det. jag säger inte att du har käpprätt åt helvete fel. Nej, jag, men jag vet jag inte om du du din handfull av människor som du har lyckats jämföra med kan dra någon form av princip. Nej, men självklart inte. Jag har inte gjort någon vetenskaplig stor studie här. <laughs> <laughs> men det är så jag ser på Men saker. jag tror att jag har rätt. <laughs> jag tror definitivt att jag gör rätt. Jag tror att de som är mer benägna, för att om man tänker sig en så här åsikt som går ut Gaming gate alltså ja, oh, typ att, eh, ja, så, så är det lite samma retorik. Och det, och det är liksom, jag tror inte att det är en slump av att hur världen ser ut och att de här små händelserna går ihop i varandra. Men du... Och nu är Game Gate ganska lite på den stora skalan, men liksom det är ungefär det som har hänt så vi har Brexit och Trump och grejer. Det är liksom det är, lite, det är samma grejer som man såg under Game Gate men, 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 Vilket är lite så, med läskigt. Med andra ord, finns men... det två typer utav människor då? Nej. Sen så är vi som står på den bra sidan, vi har massa olika <laughs> <åsister i sidan>. <laughs> <laughs> Ja, Okej, okay, okay, så ja. det är... Men Nej, fan, då är det ser, ett ganska ser... stort folkslag du tänker ändå. Jag ser ju inte det här som svart och vitt. Men den retoriken man använder är samma i de här grejerna. Men då är det en nu ganska vi... stor grupp människor med andra ord. Ja, det är det som är hemskt. Det såg vi ju. Det har vi ju sett. Men, att det är en ganska stor grupp människor som tycker så här Jo, fast å andra sidan så, så sätter du många olika saker i den gruppen också. Vilket är det som gör att jag har svårt att följa med i ditt tänkande där. Ja, ja, men du behöver inte följa med i mitt tänkande. Nej, det det är jag jag har jag inte sagt jag heller, men däremot så var det intressant. Men ja, carry jag, on. Ja, jag tycker inte det. Men. Carry on my, <laughs> jag my... Jag vet inte vad jag ska kalla det My wayward son. <laughs> <laughs> uh, Konspirationsteoretiker. Trump. Nej, vi ska inte prata om det. Nu pratar vi om No Man's, Sky. No Man's guy, Just det. de som bär sig på No Man's guy, de som röstar ja. på Trump. Just det. Ja, men, ja, och nu är vi ju... <laughs> nu ska vi inte dra det så hårt. <laughs> jag trodde det var det vi gjorde. <laughs> jag har ingen aning om vad jag sa sagt, men okej, okay, så här är det. Tycker du ja. inte om No Man's Sky så röstar du inte på Trump automatiskt <laughs> <laughs> Vi kan väl nämna det i alla fall, för att det var inte det jag menade. Uh, nej, det förstod jag också. Det visste jag också. Det var bara kul Förstånd att se du... det urarta. Har du mordhotat någon på Hello Games, då är du mer benägen att rösta på Trump. Om vi bravar. säger så. Det går bra. Men alltså jag tycker att de måste ju ta tag i det här. Någon gång måste de göra det. Jag tror att de kommer ta tag i det. Till när, när de gör sitt nästa spel. så kommer frågan ja, fast... komma, typ så här. ja ah, men vad kommer ni göra för skillnad mot vad ni Kommer de kunna göra ett nästa spel? Uh, för, för jag, jag, vet, ja. jag vet ju att... För Jeff Keely har ju någon så här spelshow på Youtube. Uh -huh. Eh, och Jag vet att han sa under första avsnittet, tror jag han sa någonting om att han hade pratat med Sean Murray och Sean Murray var villig att komma till showen någon gång och prata om det. Eh, så det var kanske det de väntar på. Men jag det verkligen att när de släpper första uppdateringen så bara, hej, vi förlåt, vi gjorde bort oss, det här är vad som hände och det här är varför vi gjorde så här och vi ber om ursäkt. att oavsett hur man än vänder och vrider på det så har de ju gjort fel. Ja. Det, det ser jag definitivt. Eh, men nu gjorde de inte det och jag tycker det är lite så här att Okej, okay, men alltså, jag vet inte om jag kan ge er... Alltså, egentligen vill jag alltså, jag, tyckte, jag tyckte inte lika illa om NomeSky så många gjorde. Alltså, jag, jag var ju mer så att jag var skithajpad på spelet. Jag var alltid rädd att det skulle bli tråkigt. Det blev tråkigt och that's what it. Liksom. Ja, men det är lite så jag ser det också. Det är liksom, jag kunde lämna jag... det bakom mig rätt fort. Ja, för att jag ville liksom ha, jag ville ha ett spel där man utforskar rymden och det fick jag. <laughs> Sen fanns det ingen substans riktigt i spelet och det är det jag tycker är tråkigt. Uh... Och sen så hela multiplayer grejen givetvis. Det är... ja, fast, ja, precis. Och det, där, där var de ju så himla luddiga det här med att... För att i fler intervjuer så var att man kan typ spela med andra, typ. Alltså det liksom, det var aldrig riktigt klart. Men sen så är det liksom så här För att det var, de har alltid pratat om att ja, men det är så o, osannolikt att du träffar på en annan människa för universum är så stort. Ja. Och sen när folk gjorde det samma dag som typ spelet släpptes så var det så här, oj, oj, jag trodde inte att folk skulle träffa varandra första dagen, det här är helt sinnessjukt. Man bara, men de träffar ju inte varandra egentligen. Nej. De stod på samma plats och såg inte varandra. De var inte och, samtidigt. Och då var det lite så här. Okej, okay, men hur, då kanske så här, hur fungerar servrarna och bla bla bla, liksom sådana grejer. Men de adresserade inte det där heller. Nej. Uh, men i alla fall, den här, den här nya uppdateringen. Så jag hoppade faktiskt in i spelet för att testa. Mm. Eller jag skulle, planera jag sk skulle testa. Mm. Uh, och då har de, det är tre lägen nu i spelet, Så det har först normala läget, vilket är uh, det vanliga spelet. Där Story kan mode och... liksom. Precis, ja, inte storm Det heter normal mode. Eller chill mode eller något sånt där. The, the, the chilling experience eller något sånt där. Sen har du survival mode. Vilket ska vara svårt som fan. Och sen har du creative mode. Där du inte har några begränsningar alls. Du kan liksom åka fritt i hela universumet. Mm. Eh, och Creative mode ser jag... Just nu ser jag ingen riktig eh, mening med det läget. Mer att testa delar och bigotor, jag ihop? Liksom. Jag antar att det är... Eh, att det är någonting som är där just nu för att eh, när det kommer fler uppdateringar sen så kommer förmodligen creative mode vara eh, liksom köttigare om man säger så. Mm. Eh, och Survival mode är, det är så att du, har, du, du förlorar liv mycket mer. Du, liksom, de extrema väderförhållanden är mer extrema. och så. Eh, så som jag förstod det när jag hoppade in igår och spelade var det att Ja, du, har var, du har ju varsin save för per läge då. Mm. Så att du kan inte dela på saven. Eh, och... Som jag förstod det så, kan man, så får man inte hela uppdateringen i normal mode då. Okej, okay, det räcks eh, liksom... på ut eller? Nej, jag tror att du... Det är typ vissa såhär... Typ, växter tror jag inte finns och sen vet jag inte om det är vissa recept eller blueprints som inte finns i det läget. Jag är inte helt säker, men det är i alla fall någonting som fattas i det för det var därför jag tog survival mode istället. För jag ville kunna se allt. Ja ah. Uh, men du ska kunna bygga baser i, i normal mode i alla fall. Men när jag hoppar in i survival mode då måste jag börja om från noll. Är det och samma det han... intro som... som... Ja, ja, precis. Okay. Du, du måste laga ditt skepp och du hamnar på någon random planet. Och Det var inte jag lika pepp på att göra. För det är så här, då har jag inga ord, ingenting. Inga, inga milestones är gjorda. Jag har inga recept eller blueprints. Man börjar helt från scratch. Mm. Och jag är så här bara, jag orkar inte göra det här igen. Nej, det är, det är så himla hade... frimärksammande. En... Jag hade ändå spelat liksom 50 timmar i, i eh, normal mode. i normal mode och, liksom, och kände liksom att jag hade, det var liksom gjort. Nu behöver jag mer och jag har ingen, absolut ingen lust att börja om. Och Då känner jag att det här spelet behöver multiplayer. Hade jag kunnat hoppa in med någon annan nu i survival mode, hade jag varit på. Ja, men fall. eller hur. Det, det hade varit en helt annan upplevelse faktiskt. Precis. Och då känner jag att det här spelet behöver verkligen multiplayer. Det behöver verkligen att vi kan starta på samma planet och göra någonting tillsammans. Precis samma sak som jag kände med Don't Starve. Var mm. det att jag älskar premissen med Don't Starve, men jag bara det här behöver multiplayer. Och nu finns ju Don't Start Together, som jag inte har spelat. Precis. Men eh, nu finns det i alla fall. Så att... Eh, det måste vi spela. Ja, ja, det måste vi spela. Det har vi pratat om ganska länge. Att spela, ja, faktiskt. jag vet. Jag har, jag har sett fram emot det. Alltså, typ Don't start Together tror jag att det, det kom ut typ, i Early Access samtidigt som det kommer ut till PS4. Eller något sånt här. Mm. Det är Alltså vanliga Don't Star. Då var jag såhär, oh, jag vill ha Co-op. Um, så, så det att de Om Sky behöver multiplarera, hoppas, hoppas, hoppas att de lägger in det någon gång. Men alltså, För då, kan, då, då kan det bli riktigt bra. Men alltså, Vi har ju väntat ganska länge på den här uppdateringen nu. Uh, vi har ju ja. väntat sedan i slutet alltså, av augusti. Jag, Början av augusti. Början av augusti eh, på den här uppdateringen. Liksom. Eh, och När tror vi att vi kommer se nästa uppdatering i så fall? Och Kan den i så fall innehålla multiplayer? Ja, nästa uppdatering tror jag inte kommer innehålla multiplayer. Jag tror att multiplayer, om inte det liksom är något förarbete lagt för multiplayer, då kommer det ta tid att lägga in det. Om de ens kommer lägga in det. Ja. Eh, Nästa uppdatering så lär vi inte se för. Alltså nästa stora patch kanske man ska säga. Lär ja. vi inte se för i mars någon gång ska jag tänka ingen, mig. Ingen aning. Det vet jag inte. Det beror på hur Aldrig. det går. <laughs> Aldrig. Nej, nej men det tror jag nog. För det var ju, alltså, <laughs> om man, jag vet att folk hade typ kollat på Steam Spice Så var det typ 300-400 människor som spelade No Man's Sky och igår när uppdateringen kom så var det upp 8000. Ah, okay. eh, så det är ja. ju en rejäl ökning fall Folk är i alla fall nyfikna på spelet. Jag tror många som tycker om det vill ju liksom fortsätta se det bra. Alltså jag vill ju se att det utvecklas. Ja, ja jättegärna. Äh, men det jag känner nu med den här, För den här uppdateringen borde verkligen ha varit här från start. Ja. Men det är likadant äh, med multiplayer också. Jo. Ja, precis. Äh, men, men Jag kände ju att multiplayer till en början i No Man's alltså innan spelet kom då. Ah. Var ju det att jag ville ju inte ha det här att du kunde sätta en lobby och hoppa in med dina kompisar. Utan jag ville ju ha den här upplevelsen om att jag kan möjligtvis hitta en annan människa i det här universumet och det blir en stor grej. Ja. För det var ju så jag kände. Och Samma sak med den här uppdateringen som kommer nu, att jag tror spelet tar en sån riktning nu som inte... Alltså det, det, det går iväg från det spelet jag ville ha från början. Ja. Eh, för att För Jag vill verkligen ha det här utforska liksom att man kunde... Visst att man kan ta sig tid på planeter och det är bra att man har bas och sånt. Eh, men jag känner att grejerna på planeterna måste bli Alltså det måste finnas olika grejer att göra på planeten. Liksom jag kan inte göra samma sak på den här planeten som på nästa planet. Nej, men precis. Det måste finnas en, en grotesk variation från ja, planet till planet. Så. Precis, och, liksom man kan hitta, och det här med att... Men jag tror just att i den här uppdateringen kommer också man kan skanna planet efter resurser och sådana grejer. Och sen när de delar upp resurserna så att ja, men nu har alla röda resurser har inte samma symbol utan det är tre olika symboler så du vet exakt vad det är för någonting. Ah. Snarare än att Åh, här är rött så hoppas jag att det är det jag vill ha. Och det är också skitbra. Ja. Men just att man kan scanna olika planeter och så. Eh, är ju jättebra för då, då, då behöver du inte åka ner till en planet i onödan. Mm. Eh, men samtidigt så att jag känner att det har varit ascoolt att kunna liksom bygga olika... Menar, bygga portaler mellan planeter eller vad som helst. Att man kan liksom fixa en egen liksom rutt mellan, ett, typ, mellan solsystem och sådana mm. grejer. Så att du, lite som eh, de här... Jag menar, när du bygger tågräls i Minecraft. Mm. Precis. Liksom att du, du kopplar ihop planeter med varandra och liksom bygger och gör det större. Så det, här är, alltså det här är jättestort. Liksom det, här, det här är på en sån stor nivå som jag vet inte att de kan göra men det är liksom, om de nu går den här utvecklingen så är det här är liksom vad jag skulle vilja se. Och liksom det att, något som var mycket behållningen i Minecraft när vi spelade var ju det att jag går iväg och så står någon och bygger på sitt hus och det händer saker i världen utan att jag behöver Precis. göra det. och det är och jag jag känner... samma sak i Don't Starve Co-op, ska jag känna också. Ja... Uh, Förmodligen lite liknande. Ja. Eh, liksom att man kan liksom jobba mot samma mål eller, eller vad som helst. Och Det hade ju varit och Det känner jag, det här hade varit jättecoolt. Tänk om vi sitter och bygger på vår bas. Bara, ja, vi måste hitta en isplanet för jag behöver de här grejerna. Och Sen åker jag iväg och du står kvar på den här planeten vi var på. Och Sen kommer jag tillbaks och då har det hänt massa grejer. Ja. Men då har vi ändå arbetat Vi har ju byggt massa grejer i Minecraft. Vi höll på med vinterbyn ja, och, ja, och liksom hotell och allting. Liksom. Så att jag, jag går och gör det här nu, du gör det här och så växer det fram tillsammans. Det är, det är en jättehäftig upplevelse. Och Just med att det här är liksom i rymden ger att det är en helt annan approach än vad Minecraft har. Mm. Uh, Varför tror du jag har försökt få in det på Space Engineers för? Jo, jag vet men så här, Jag är lite såhär att jag tycker inte om för krångliga system. Mm, Space Engineers är ganska krångligt ja. Ja, där. Ja, precis. Det är rätt så krångligt. Jag tycker ju, alltså Minecraft, tycker om simpelheten i Minecraft. Och, och, och inte för att jag inte eh, skulle tycka om något som är mer komplext som Space Engineers. men jag känner att det skulle äta upp så pass mycket tid att jag, jag inte riktigt har den tiden att sätta mig in Jag tror du har tyckt Space Engineers... Om du, när du hoppar in i spelet, redan visste du behövde veta. Ja. Förstår du vad jag menar? Du hade tyckt om spacen under sluppit lära dig fasen. Alltså, ja och nej. Jag kan tänka mig att när jag spelar med er så kan jag tycka att det jobbar för att ni vet och jag vet inte. Mm, mm. Men hade vi hoppat in alla samtidigt i ett spel som vi inte har någon aning om, då är det kul, för då lär vi oss tillsammans. Mm. Mm. Ja, fast alltså, jag vet inte, lära, lära sig fasen i Spacen är inte kul. Den är jävligt äh, det, tung alltså. Det, ja. det, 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 det kanske den är, men det är liksom samtidigt så att, det, är ni, där, ni, det är liksom kul när man liksom vet vad man ska göra. När man behöver ta reda på saker så är det inte kul. Men, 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 fast det, fast, fast då är det roligare när man är fler. Ja, jo, det är ja, det. Men det värsta med Space Engineers kan jag känna är det här. Okej, okay, jag behöver den här resursen. Vart hittar jag den? Och ja. Nu var det ju ganska länge sedan jag spelade Space så då, liksom, då handlar det mycket om att man skulle åka till rätt asteroid. Det finns ingenting som utmärker asteroid från asteroid till vad som kan finnas på den. Och, men, då, ja. men Det var ju relativt enkelt då. Ja. För Man kan ofta se sakerna jo, på planeten. Precis, liksom. precis. För att koppla tillbaka och lite så här... Gör lite reklam så, så streamade jag och min kusin Space Generators i fredags. Oh yeah! Och det finns, på, <laughs> det, det finns på... Det finns på vår YouTube-kanal när ni vill kolla efteråt. Det är en snackpodcast, eh, I alla fall. Så. Hela den här streamen gick ut på att vi tänkte att vi ska lyckas flyga ut i rymden. Så vi tar reda på vilka resurser vi behöver för att kunna göra det här. Och när vi hittat en av resurserna, vilket var guld. Så letar vi som galningar efter den sista- som har om. Det slutar med att jag googlar och får reda på att den resursen finns inte på planeter. Ah. <går> och jag bara, nej. Men, men hur får man ju Får man ut i rymden då eller? Nej, man, jag måste då bygga, vi måste då bygga äh, skepp då som istället för har de här som fanns i spelet när jag och Robin spelar på det där. Uh -huh. som, som också finns på vår YouTube-kanal förresten. <laughs> Spezak spelar. Oh, yeah. <laughs> Så Måste man köra med vätemotorer. Uh, och de är okej okay att bygga. Uh, för att man har någon sorts oxygen generator som skapar väte också. Uh, och det driver de motorerna. Bara det att De måste vara kopplade till Transportrör. Så de måste man bygga transportrör till varje motor. Transportrören var inte heller helt enkla att bygga. Nej, men alltså. det är bökigt. Ja, det, det var en så, litet ingenjörskap Så, <här> ja, jag vet inte. De har ändrat så mycket i spelet alltså. Mm. Och jag, resurser är fortfarande bökigt. Då. Hur galet krävande är det numera? För jag har inte vågat starta det sedan planeterna kom. Jag håller mig någonstans... Jag dippar ibland till 50 bilder per sekund. Men inte under 50 tror jag. Men för det mesta är jag vid 70, upp mot 100. Men det kan dippa ganska mycket. Men eh, maxar du också eller? Ja. Alright. Då kanske min dator fortfarande orkar med. Ja, det är nog bara att sänka lite Jag trodde att det skulle bli så himla komplext att konsolgrejen alltså, skulle dyka upp till konsol, liksom ut ur fönstret för det här laget. Trodde ja, jag. Det kommer, det kommer vi inte komma till konsol, eller? Jo, jo, det är att till Xbox, One Ja. Ja, jo, se <laughs> utannonseras. <laughs> Ja precis, vi vet inte om det kommer. Uh, men det, det är i alla fall. City skylines också. Det är också någonting som känns sådär komplext, så att det inte skulle kunna, kunna dyka upp till konsol. Ja, det tror jag nog att det Ma kan göra. Många PC-användare hade ju problem efter att de fick en miljon invånare i, stad, i sin stad. Så. Ja, men det hade, det, jag tror inte att det hade så mycket med datorkonfigurationen att göra, utan att spe, jag tror själva spelet inte klarade av det. Ja, men precis. Tror, ja. Det blir för mycket jag, jag, att hålla koll på. Ja, ja, det går nog det, säkert att Eller, Men inte det, det är ju spelets är. problem, inte datorn. Ja, det är, ja, då kan man ju lösa det faktiskt. Det, det var ju liksom spel, jag tror det var spelets algoritmer och hur spelet sköter olika grejer, det kollapsade. Det ah. systemet supportade inte så många människor. Ah. Um, men Jag tänkte bara det här med att när du sa att du hade svårt att hitta material och sånt i Space Engineers så vet jag vart var saker som är. Samma problem ha, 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 hade ju No man Sky. Sky. Ah, ja, absolut. Det var ju det att jag behöver de här grejerna till den här mo motorn. Liksom, och det, och det, hittar jag liksom inte. Nej, Eller man, man liksom inte ens heridium, jo, heridium fanns på alla planeter. Men, jo, men det ofta finns det ju på alla planeter, men det kunde ändå vara svårt. Alltså, vissa saker var jättesällsynta på vissa planeter och du hade jag ingen aning om, om, om liksom vad utgör att de här grejerna finns på alla planeter. Det var inte så att oh, men nu hittar jag lavaplaneter här finns alltid sånt här. Precis. Eller nu hittar jag isplaneter här finns alltid sånt. Uh, så det var ju det som var problemet. Där. Ja. Men, men som sagt, jag har inte testat att bygga baser och sånt, men det är i alla fall kul att se att de Uh, uppdatera spelet. Ja. Och basbyggandet och ser... ser jättetrevligt ut faktiskt. Också. Ja, det gör det. Det ser det, ut det att vara väldigt enkelt och behändigt. Det enda jag kan tänka mig är att det kan vara svårt att planera basbyggandet Precis. utifrån behöver... hur man gör. Därför behöver man multiplayer- Eller, så rr. att en annan kan sitta och titta. Så hur många steg ska jag gå ut nu? Fem? Ah, nej. Men alltså det, och så kan man, typ, så kan man typ anlita andra aliens ah. som hjälper till. Man kan liksom odla grödor och grejer. Så att det, det är på G. Och ett annat spel som ska komma konsol också. Stardew Valley. Det ser jag jättemycket fram emot. <laughs> så du kan få dejta han, vad hette han? Är det, det Harvest Moon-spelet ah, eller? Ja, Elliot. Elliot hette han Elliot? Swoon. <laughs> men det är det där Harvest Moon-liknande spelet, eller? Ja, så himla bra. Jag önskade att jag hade kunnat spela det med men min dator är lite in med sådana saker. Men det, är, det, är det, är det får man inte glömma bort i årets GOAT-listor alltså. oh. Börjar det bli dags för GOAT? Det börjar ju det. Yes. Uh, jaha, nähä. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. uh, jag, har, jag har spelat ett annat spel som också har med rymd och aliens grejer att göra. Ooh. Uh, jag har spelat Xcom 2. Vi pratade aldrig om det förra avsnittet. Uh, nej, för att vi var så länge och jag kände att det var viktigt att prata om spelet uh, jag hade recenserat uh. på loading.se. Mm. Uh, så att, uh, och så jag hade mer att säga om Xcom 2 för att det är ett längre spel. All right. Och Nu har jag ju spelat mer också. Ja. Ah, My dream team is back together, är ska jag, jag säga dig. Absolut. Oh yes! Det är så kul för att eh, i första X-Com så, var det så att då döpte jag alla karaktärer innan. Och Sen gick man ut och sen promotade man dem och grejer så att de liksom fick olika klasser. Och Nu var det bara att nu vill jag ville samma personer på samma klasser. Så nu måste jag promota människorna innan jag kan döpa och göra om dem. Ah, okej. Okay. Så att, du, så att du, all, alla har exakt samma roller. Alright. Du med, är så jävla konservativ, Jimmy. Vad är ens det här för spel? Alltså, eh, så, så, jag har aldrig spelade. Har du aldrig spelat x Och Åh gud, det är så... Jag tror att... Är det det som heter... Ska vi se. En med Nej? Ja, det var det som kom till 360 och PS3. Och PC. Ja, det har jag tydligen ja. jag har aldrig spelat. Ja, det har du säkert alltså det, det, är ett typ ett, det är ett strategispel. Uppbyggt på två, två olika spelsätt om man säger så. Först har du. Först har du liksom själva typ basbyggandet. Så att, ja, så det som har hänt då är att aliens har jorden och du ska hindra dem via Xcom initiativet. Och I första spelet var det så att alien invaderade och det, det var liksom upp till dig att försöka skydda jorden så gott som du kunde. Och Kruxet där var att beroende på vart du åkte och gjorde uppdrag så höjdes paniken i olika delar av världen. Och till slut kunde det gå så illa att, att vissa länder helt enkelt gick under. Ja, just, Eller så drog sig ur initiativ. Man fick inte liksom glömma bort några. Precis, och, och i många fall så behövde du liksom välja. Och, det var väldigt svårt att ha hela jorden nöjd. Så att jag tror att två regioner för mig försvann under min första genomspelning i nmea eh, Och Du kan liksom förlora spelet. Eh, genom att alla drar sig ur helt enkelt och du har inga pengar. Så du kommer inte vidare och då går jorden ner. Eh, Men är det, är det att man liksom spelar rundor? Är det en sorts kampanj? Ja, eller? Eller? ja du har liksom det är ju en kampanj. Så att, så att du, har, du har först det här att Du liksom bygger upp växtinvesteringsgänget, rekryterar nya människor och sånt där. Och, och, och utvecklar Eh, bättre vapen, bättre armor, nya teknologier och sånt för att kunna ta i an olika eh, fiender. och Sen så åker du då på uppdrag. och Då är det som ett eh, omgångsbaserat strategispel. Du har liksom fyra, fem karaktärer du styr. liksom en, ja, men Typ advanced wars, du liksom styr dina enheter. och Sen så... Ja, advanced wars. Eller mer som ett så här hjältespel typ. typ eh, alltså du, du skickar ut dina hjältar och så går de där runt. Så, så kan man säga. Mm. Och så är de olika klasser och sen så möter du aliens och så har du vissa, upp, har du vissa mål under de här uppdragen. Så gör du det och så kommer du tillbaka till basen och sen så, så ja, kan du hitta ny teknologi och sånt och fortsätter med det. Så att det gäller liksom att rädda jorden. Eh, tvåan utspelar sig som om du misslyckades i Anime I Åh, oh, Intressant. Så att eh, aliens har liksom tagit över jorden. Så, att nu, så nu är din bas inte liksom någonstans på kartan utan du har ett stort skepp, typ Avengers. Liksom. Uh, jag tror till och med att skeppet heter Avenger. <laughs> så, uh, jag kommer inte ihåg. <laughs> Men så du har det här stora skeppet som du åker då mellan och sen får du försöka liksom, uh, skapa kontakt med de olika regionerna för att hitta överlevare så att, så att du kan liksom, få mer pengar. Så att du bygger liksom, upp EXCOM initiativet just nu. Och samtidigt har så här aliens en så här typ stor plan. De ska liksom sätta till verket som ska göra någonting och det är den du ska hindra. då Och beroende på hur snabb och effektiv det är så går den där mätaren upp hela tiden. Och då får man göra vissa specifika storuppdrag som gör att den mätaren går neråt. Jag ligger riktigt illa till just nu. För att jag börjar... alltså det, det är så mycket grejer i de här spelen så att det tar liksom tid innan du lär dig och när du har lärt dig saker så kan det vara för sent. Ja men precis. Då gäller det liksom bara att rädda skeppet som sjunker. Precis. Att jag, jag ligger lite lite till just nu känner jag. Men det här är också, skulle jag misslyckas nu och få game over då skulle inte jag orka spela vidare. Är det sant? Jag tycker ofta det... att det är då som det är intressant att börja om. Fast jag orkar inte börja om. Jag har spelat 10 timmar. Det är Oj, inget man okej, om på. Okej, det, liksom, det här är inte typ efter L när en match jag går typ två timmar. Jag brukar ju förvisso inte lära mig efter 11 timmar. <laughs> Nej, men alltså, det, det brukar gå nya... åt helvete rätt fort och sen har jag jo, lärt mig. Jo men alltså man får ju nya... Nej, men alltså, saken är det jag har ju mina kunskaper från när jag spelat vanliga x mm, ja. Och det gjorde så att många tycker att x 2 var så himla svårt i början för att de liksom slänger på dig saker som kom långt senare i x kom än i till exempel nu liksom på typ de första uppdagen då har redan aliens som kan liksom köra mind control och det kommer ju mycket senare ja, i första gud, spelet. Ja. Ja. Uh, så det kan vara lite jobbigt. Men jag var ju van med det så att jag har inte haft problem. Until Men, now. Ja precis, för att det fungerar lite annorlunda det här med hur, hur man hanterar baser och vad behöver man för att kunna bygga ett nytt rum. och Du behöver el och du behöver Intel och du behöver, liksom det är en massa olika valutor du måste ha för att kunna bygga saker. Det här är väldigt likt uh, this war of mine helt plötsligt. Ja, fast i War's Mind är mycket simplare. Jo, jo, precis. Men äh, det, var ändå, det är ändå jo. mycket sånt tänk. Liksom. Man måste, ja, man måste tänka det jag... draget typ fem steg före. Ja, så alltså själva det bas, basbyggandet är ju så. Ja. Uh, och nu, liksom, nu ligger jag ändå typ lite över hälften tror jag på den här mätaren innan aliens unleashar sin attack. Och jag måste kontakta någon bas i Europa och jag har inte tillräckligt mycket Intel för att göra det. Så nu måste jag få Intel och liksom klockan tickar. Och man vill säga Screams internally. Ja men typ. Alltså det är så pass krävande att spela i spelet så man, man orkar inte köra speciellt länge. För att det är liksom Man bara åh oh, gud. Jag vill inte att någon ska dö. Liksom. Mm. I, I mitt lag då. Resten av den får fan kollapsa. Ja, men så här, Sebbe är ju, ju heavy-gunner liksom. Mm. Det fick han vara som vanligt. Du och Johan, ni är liksom ni är medics, som i förra <laughs> spelet. Ja, men ni är liksom de så här, på frontline och sen så, Oliver är sniper precis som i förra spelet. Eh, Gustav är sniper. Emma är ju ny för den här gången då, så hon är, ju, hon är ju shotgun. Hon ja, är ju på on the frontline. Right. Eh, kallas Vandalen, eh, fick hon som smick <laughs> ni <vet> nickname Ni <laughs> Ja, eh, så att, och, och Det är det som det här spelet tycker jag är allra bäst, är när man knyter an till sina karaktärer för man döper dem till samma namn som man har kompisar. Mm. Och det, är där det, det är det som ger den här stressen också. Och, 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 och Det blir så himla roligt i uppdragen då, för att eftersom det är omgångsbaserat, så är det liksom att, ja, men nu att se att Gustav liksom ska ta, skjuta någon med sniper nu och så får man se så här procentsats, hur, hur, hur bra chans man har att och, och skjuta en fiende. Och Man bara, ja, men kom igen nu Gustav, kom igen. Och så missar han. Då blir man ju arg på Gustav. Han liksom. mm. kan vara så jävla värdelös. <laughs> så då har man någon att agera ut på. Man, har, man nej, kan var... skylla ifrån sig helt plötsligt. Ja, nej, men det blir så himla mycket för att man, man får en helt annan personlig kontakt med, med avatarerna ja, på marken. När man fram sina ja. men jag kommer ihåg hur du gjorde Robin. Ja, men det var ju bara Sebbe som dog Ji, om och om igen. Jimmy 88. Nej, nej Jimmy mm. du överlevde faktiskt hela tiden. Du var alltid <laughs> samma sniper. Oliver. Ja. Har jag för mig också överlevde. Det var Sebbe ja, det framförallt var det här... som dog hela tiden, men han, han var i här... kyrkan också. Ja, men såhär, åh, Oliver dog. Nu gör vi Oliver 39 liksom. Nej, så. men det var faktiskt, faktiskt bara Sebbe som, som dog. Ja. Jag tror Gustav dog någon gång också. Men jag, jag har ju nu såhär att... Men visst var det så här... i första spelet hade man, kunde man bara ha fyra va? aktiva? Nej, man, kan, nej, man, kan ju, alltså, man kunde ju köpa och uppgradera det. Så att jag har, just nu har jag... För det kunde man i första spelet också, för jag tror att man kunde ha totalt... Man kunde bli fem eller sex till slut. Alright. Eh, för att man, man köpte. Alltså, det är ju det att man uppgraderar hela tiden. Man uppgraderar de vapen och armor till alla. Och Sen så, kan man så, här, sen så finns det ju andra uppgraderingar så att det, gör, alltså det blir lättare. Mm. Eller ja, lättare. Det blir ju progressivt svårare hela tiden också. Ja. Eh, för att de här jättestora alienfienderna, som typ Brutes i första spelet. Ja. De var ju rätt så långsamma. Ja. Det är de inte längre. <laughs> de är skitsnabba och kastar granater. Helt galna liksom. eh, Och Sen finns det någon fiende som kan, så fort den blir träffad, så klonar den sig själv. Men jesus! Uh, men Vilket gör att när den klonar sig så har liksom klonen samma liv som... Ah, den som föregående? Ja, precis. Så, att, så att är det så här ett HP då kommer klonen också få ett HP, men det blir ändå fler. Ah. Uh, och sen de här Thin Mans, som fanns i ettan, de här långsmala alien-liknande. Ah. Uh, de visar sin rätta form nu, så de är ormar. Okay. Uh, men, de kan, men just på grund av att de är ormar då, då kan de liksom... Ta tag, om de har en fiende i sin synvinkel, då kan de ta tag i den fienden och dra till sig den och sen håller de fast den. Så måste man döda den jättefort. Eh, så fie, alltså, fienden är till stor del mycket svårare och jag börjar märka nu att det börjar bli riktigt jävla svårt. Ja. Eh, så ibland är det så här, ah, men ska man... alltså någon dog här, så bara, är det värt att offra den här personen inte, eller ska jag ladda om saven? Ja. Jag är sån som laddar om saven, så jag det varit game over för mig för länge sedan. <laughs> eh, men ibland är det såhär som alltså, man har typ 99% träffsäkerhet och missar. Ja. Och man bara, aha. Gustav får inte komma tillbaka. <laughs> <laughs> Nej, men, eh, så det är massor. Och Sen så får ju karaktärerna får ju också XP och så levlar de upp och så får de nya färdigheter och sånt som man får välja. Eh, så det är, det, det är alltså XCOM 2 är så otroligt bra. Åh, oh, nice! Fan vad kul alltså, att höra ändå. Det är ja, mycket bättre än ettan alltså. Alltså, jag gillar ju ettan. Ja. Ah. Eh, och nu är det länge sedan jag körde ettan, så jag har ju inte sett direkt jämförelse med det, men det här känns i alla fall det att slipat och det är fortfarande det här liksom. Det är gameplay som gjorde ettan så bra, det finns ju fortfarande kvar här. Ja. Ah. Och den här typen av spel är så ovanliga så att det gör ingenting att det är ändå rätt så lika. Men, eh... Det enda som jag kände med ettan, det var att det fanns liksom de här repeterande uppdragen för att man skulle åkalla sig resurser liksom. Ja, det finns väl typ här också, men hittills har jag nog inte varit på en bana som är samma som som någon annan. Nej, okay. Hittills har alla banor känts unika, i alla fall i upplägget. Jag vet i ettan var det mycket så att den här banan jag kört förut. Ah. Uh, och visst, det finns ju här också uppdrag uh, som man känner att det här ska jag inte vilja göra, men man får ändå göra det. Men nu behöver du inte göra uppdrag bara för att få resurser, nu finns det även på kartan, kan det finnas där om man typ lådor. Mm. Så åker man dit och sen så får man så här försöka scavenge dem. Det är inget uppdrag utan du bara står och väntar liksom i kartan tills, tills mätaren är slut och sen får du grejer. Ja. Eh, så det är ju skönt. För att det var, Ettan var, kunde kännas lite ibland. Så här, Åh, nu orkar jag inte spela mer. Du vet. Ja, men, precis. men ofta eh. berodde ju det på de här repeterande uppdragen kunde jag känna. Ja, jag tror jag det, besökte samma jävla liksom uppdrag om och om igen. Säkert sju, åtta gånger. Ja, Men så känner jag inte nu. Uh, hittills. Utan nu, nu, när jag slutar spela nu så är det för att jag är helt mentalt utmattad. <laughs> av att hålla oss i liv. <laughs> ja. Men för jag orkar liksom inte. Det är, bara så här, uff. Alltså, det är som stress, jag får sån stress. Ah. <laughs> det, det, är, det är liksom man såhär bara, okej, okay, difficulty moderate. Och man bara, uh, ja. ja det, det kan ju vara slut för någon liksom. Men xcom är sen... ju också svårt. Ja det var det. Det var, det det. var fan uh, inte enkelt det heller. Alltså. Nej sen, så här, blir, blir folk skadade på uppdrag, då är de ju skadade. Ja. Då måste de vänta på par då. Så ett uppdrag så gick jag ut med alla rookies. Ja. Och jag var bara såhär... Oh, ja, får se hur det här går. Ja men eller hur. Och vad var 'difficult' Hard! <laughs> Och man bara... Mm, alla klarar sig faktiskt. Jag är väldigt nöjd. Ah, okay. Ja, okej. Uh, men men liksom, det, det är den stressen. Ja, ja alltså, precis. Det blir skitnervigt. Ja, det, värsta, det värsta med ettan var ju det att det var ju så nytt så du hade ju ingen aning om någon fiende. Nu när jag ser en ny film så har jag ju på ett ungefär hur de fungerar. Ja. Vilket minskar stressen. Men i ettan kommer jag ihåg att man såg, det där har inte jag sett förut. Nej, man så här, vad kommer den göra? Alltså vi kommer dö. <laughs> alltså, vet man, det, man får ju direkt det där, nu, nu, nu slutar det här. Ja. Eh, <laughs> nu slutar och jag, det här. <laughs> ja, men jag, är ju, jag är ju en väldigt stressad person på det sättet. Du alltså, är ju en domedagsprofet. Ja, ja. Nej, men alltså, jag, blir, såhär, jag blir väldigt stressad. Alltså, folk, folk i skolan tycker det är jättekul för att de säger att du är så lugn och jag är såhär bara... <laughs> så ja, men det är ju så för mig. Jag är, jag, är jätte, jag är en jättenervös person. Sen så överdriver jag lite för komisk effekt, men ändå. Eh, men alltså, jag klarar liksom inte av att sitta och spela här länge. Det blir som liksom för... Det är för mentalt krävande. Mm. Psykiskt krävande. Och det är så bra. Fan vad kul att höra. Nu ja. måste jag och faktiskt man... ta och bita med er också. Ja, och det tror jag, nu kan man customisa karaktärerna bättre också. Ja, det, det ah, nice med lite färger ja. och lite skit eller? Ja, ja, hårfärger och vad de ska på sig. Robin, du är rätt så likt Ah, nice, coolt. Du har gjort Johan mig till är ett tyvärr... eller? Nej då. <laughs> Johan är tyvärr inte lika lik, för det fanns ingen <laughs> bra Johan-frisyr. Alltså. Jag vet inte så alltså, jag, jag har. typ ingen frisyr. Ja, men Jag försökte komma ihåg hur du ser ut. <skratt> <skratt> så att, jag hittar väl någon. Men du, du ser inte ut som... Som du gör. Oliver, Oliver är skitlätt att göra. Har jag skägg då? Ja, det har du. Ja, givetvis. Men då är jag typ ja, med Oliver är skitlätt att göra. Det är hans, liksom så här, hans halvlånga hår, vilket han inte har kvar längre. Eh, skägg. Och det är Oliver. Liksom. Ja. Hår och ja. skägg. Ja. Och sen så var Oliver klar. Ja, men det är ju Oliver liksom. Ja. Sebbe skägg. måste vara svår att göra kan jag tänka mig. Sebbe är också svår att göra för att Se Sebbe har sånt... Det är något med hans ansikte som inte är normalt. Wow! Wow! <laughs> det var inte så jag menar. Sebbes ansikte är speciellt. <laughs> It does det it get better. Nej, Sebbe är inte ful. Oh! Ja, men jag säger Sebbe. Seb, Seb, Seb är en stilig ung man. Men det, det är liksom att han har ett distinkt utseende som inte replikeras lika lätt på en avatar i det här spelet. Oliver ser ut som Oliver. Ja, som vilken generisk foot soldier som helst. Titta! Precis! In, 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 in. bara haglar. Exakt. Nej, men Sebbe blir så att ja men Sebbe liksom kort ljust hår och lite stubb liksom. ja. han, ser inte, han ser ut som en posterboy. Det ser inte ut som Sebbe. <laughs> <laughs> Jag har ingenting emot Sebbe. Han är väldigt trevlig. Hur ja, många har du ute och den här podden? nu alltså, men... <laughs> <laughs> förstår vad jag menar. Nej. Alltså, nej, men alltså, okay. Min Sebbe-karaktär liknar inte Sebbe. Nej, fan vad dåligt. Jag försökte men det gick inte. din karaktär är rätt så lik. Robin. Det är fan, jag, är, jag, är, jag, är, jag är glad. Jag är stolt ja, du... över dig. Proble enda problemet var att dina ögon sitter lite för nära varandra på min karaktär. Än vad dina gör. Ja, men fixar det då. Eh, det går inte. Aj då. Eh, men du har långt hår och skägg. Panma, men killarna kan ha långt hår här? Ja. Nice. Men tjejerna har roligare frisyrer, vilket är lite synd. Ja, men, det är, men så är det alltid. Det är, man får välja, typ. Ja, men det är så konstigt, alltså, alltså vissa tjejfrisyrer känner varför kunde inte den här vara på en kille? Ja, men sen så också liksom, hela den här långt hår har ju liksom känt i flera, flera, flera år. Ja, det Killar har värst. aldrig långt hår i spel. Nej men nu, nu börjar det ändras. Ja, nu börjar det, det ändras ja. Det är en bra tal sen Det absolut värsta i Dragon Age Inquisition var, jag ville köra Kunari. Och på det alltså typ man valde karaktär såg så ut typ tarottkort. Ja. Och då ser man Kunari med så här skitlångt svallande hår, liksom typ nästan så här lejonman. Ah. Liksom. Fanns inte långt hår nej. på Kunaris. När man valde dem. Så att, nej, så att min jävla Kunari fick någon jävla fucking mohawk. Liten, kort mohawk <laughs> mitt i plytet. Man var var trevligt. Men det är samma sak som, eh. som Orcherna i Skyrim. Då hade ju, vet du det, Tjejerna hade inga långa hår alls. Som Orch. Nej, nej, kör du tjej-Orch? Nej, jag kör ju kill orsch. Jag ville ju köra ah. tjej-Orch. Men de hade inte långt hår? Nej. Vadå, så tjejer kan inte ha kort hår? Jo, klart de kan ha. Men jag vill ha en tjej med långt hår. Och det, fanns typ inga det, enda, det fanns bara ett hår för killen som hade långt hår det var rasta Och Jag bara, nej, vi får köra på det. Ja, för, eh, precis. Men det är för att du kör orch? Ja. Eh, jag tror när jag körde redguard på 360, då har jag också typ någon form av rastaflätor. Ja. Min, min jag blev jättenöjd med min gubbe i, i 360. Jag är faktiskt ganska nöjd med min också. Den ser typ ut som jag ändå. Och sen, och, sen, och sen, lite grön. Eh, sen, nu kör jag ju nord. ja Och nu tror jag har, jag har nog, jag har nog, jag är nog rakat hår tror jag har. Alright. Faktiskt. Är du eh, kille eller tjej? Kille. Alright. Jag vet inte, jag tycker att tjejmodellerna blir så, ser så himla konstiga ut. Jag vet inte. Jag har inte testat tjejmodellerna så, men jag tycker, alltså NPCerna tycker inte jag ser konstiga ut. Lite, jag tycker alla ser lite konstiga ut. Jo, men jag vet inte, jag, Skyrim jag, är Skyrim jag, i och för sig. Jag, jag ville köra som kille helt enkelt. Ja. Sexist. För att <laughs> <laughs> jag vill köra mitt eget kön. Ja, sexist. Men så att, nej men x 2 är riktigt jävla bra. Jag, det, det är riktigt bra. Jag ska... Det är bara ba, ba synd att så här att Tiden. Alltså jag har så mycket spel ja, nu. Jag, vet, jag har ju gett upp. Jag, alltså, mig, jag, jag vet inte, det finns ingen hopp för mig längre. Nej, för det var, Nu var det ju Black Friday på Xbox live ja. också. Eh, så jag köpte ju Metro Redux. Det är ju Metro 2033 och Metro Last Light. Ja. Och det har PS4 inte spelat. För <laughs> 50 spänn för båda spelen. Ja. Jag har inte spelat Last Light. Eh, så att jag säger, ja men fine. South Park Stick of, Stick of Truth för 80 spänn. Ja visst. Eh, jag köpte videoball. Och jag köpte overcooked. Oh, overcooked! Jag vet, det måste vi spela. Åh oh, gud. Det är eh. faktiskt online. Nej, det finns ju inte Åh oh, nej! Men nu, nu är det köpt i alla fall. Oh, det, ser, det ser ju fantastiskt ut. Det ser ju jag så jävla vet. kul ut. Jag vet, jag vet. Jag har velat spela det så länge. Så länge vill jag velat spela overcooked. Men nu köpte jag det i alla fall, så nu har jag ja. det. Uh, och videoball, också sådär multiplayer. Så det vet jag inte om det var så kul, men det kostar typ 20 spänn. Ja. Uh, men sen är det också så att jag vill köpa Hitman. Men. Uh, nej men? Just nu har jag inte tiden och jag känner att det är säkert är ett spel som kommer på fler reor. Ja. Uh, jag vill spela, uh, Minecraft Story Mode jag var på rea och första episoden var gratis. Jag har tankat första episoden men jag har inte köpt resten av episoden för jag vet inte om jag kommer gilla det eller inte och jag har inte tid att spela. Mm. Uh, så att, men det är liksom massa. Ja. Det är bara massa. Ja. Alltså det är liksom så här, mit, min Xbox börjar mer och mer likna Steam-katalogen. <laughs> jag har säkert tio spel som jag köpt till min Xbox som jag inte har rört. Ja. Det är ju det är, det är, det är sinnesrubbat. Jag, jag, jag kommer inte ur Skyrim just nu. Jag gör inte det. Det är bara att lägga ner på en gång. Och Vad har jag gjort hela nu den här typ en och en halv veckan? Jo, jag spelar Halo! <laughs> What?! Jag. Ja, Oliver skrev till mig jag bara ah, jag har inte klarat Halo 2 på Legendary Vill du spela det det med mig? Och jag, så här, jag har inte spelat något spel på Legendary. Vill du spela igenom alla med mig? Okej, okay. så nu har vi spelat tvåan och vi har spelat trean och nu håller vi på med fyran. På Legendary, på Master Chief Collection då. Jag har ju klarat de spelen på Legendary tidigare. Uh, inte tvåan, men de andra har ju liksom på var för sig. Men nu har jag spelat Halo liksom. Ja. Och det har varit så skönt att inte spela online multiplayer competitive. Ja, men, ni anar inte hur skönt det har varit. Men sen, så det är så jävla skönt att bara återbesöka någonting. Som, alltså det är som att titta på en film som man har redan har sett. Liksom. Ja, hej är jävligt bra. Ja. Och det är det man och jag stå man får. Och jag står fortfarande fast vid två tvåan är bäst. Ja, men eh, Emma och jag ska ju försöka plöja igenom Reach, fyran och femman också. Ja, ni har inte spelat fyran än? Vi har inte spelat reach ännu. Nej, men jag tänkte, ja, ni körde så. Ettan, tvåan, trean, sen reach, sen fyran, femman. Ja, ni har kört UDSD också? För det yes, var just det, precis. Ja. ja, nej men så jag och jag, vi spelar fyra nu och sen ska vi spela igen. Vi har några banor kvar på ettan på Legendary. Ja. Och sen så var det så hmm, undrar om vi ska spela Reach? Ja, reach är så och, spela, bra. Och, sp och spelar vi Reach då kan vi lika bra spela femman. Ja. Har, har du mitt Reach Robin? Jag tror det. Lånade ni det eller har jag kvar det hemma? Jag kommer inte ihåg, men du, gjorde inte du som sa att du köpte ditt digitalt? Nej. För att jag har min på hårdisk av någon anledning. Ja, men du har säkert köpt det själv? Jag har inte reach digitalt. Ja, men då behöver inte vi inte vid ditt exemplar Ifall Nej, men vi fråga. har det. Ja, men det var det jag undrade, om ni har det eller inte? Jag har liksom inte tittat Precis. om ni har det Precis, jag måste titta själv också. Men äh. jag vet att jag varit överraskad själv när jag, när jag såg att det var på min hårdisk. Jag bara säga, men då behöver ju vi inte vid ditt exemplar. Jaha, det har inte varit på Games with Gold då? Ja, det är fullt möjligt. Fast varför har inte jag tagit men det? Det det jag, jag vet också. Jag, jag, jag tror att det har... var du som hade tagit det. Nej, det är nej, och det kostar typ 200 spänn att köpa i store. Det Jag känner att jag vill inte lägga 200 spänn på Reach. Nej, ja, men vi fixar det där i alla fall. För det, det, uh, det, då ligger det här någonstans med all säkerhet. Uh, nej, men jag, jag undrar bara om du hade det eller jag. Uh. Jag har ingen aning om jag eller du har det. Men visst går det att köra 4 på det multiplayer? Eller på den kampanjen? Ja, ja, det gör Vi kanske ska köra? Det kanske vi ska. Du, jag, Oliver och Någon... ni vet vem? Ja. Uh. Det låter som det är fyra vänner, tre vänner och Jerry. <laughs> <håll> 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 uh, sant ju. <håll> <Ja>. <håll> tre vännerna Du, jag och ja, ja, Oliver, <hör> ni vet vem. Vandalen. <håll> Voldemort. <håll> <håll> ja. <håll> <håll> ja, Nej, men alltså det. Ja, för det ska för att vi, för vi, vi har pratat lite om Halo nu. Ja. Jag och Oliver. Ja, okej. Okay. Och, och det är såhär, liksom att varje spel har sina styrkor och bla bla bla. Mm. Men vi båda var så här att fan vi har inte spelat Reach på skit länge Tänk om vi håller det på någon sån här pedestal, Ja. Liksom. Och för att, för att problemet med Halo 4 är ju Prometheus, De är ju så tråkiga att ja. Jag känner verkligen det så fort, nu när jag spelar liksom andra Halo, så jag tycker jag fortfarande alltså står ni i Halo 4 är inget fel på. Alltså mellan Cortana och Master Chief är jättebra. Mm. Uh, men just det här, hej, alltså det var någonting med ettan, tvåan, tre som så här. Du vet, det var... Det, det, det är en speciell känsla ja. som är lite borta i fyran. Ja, men det, och, det sen, och Sen märker man att Covenant är ju bra mycket roligare att slåss än Sen blir Prometheus bättre i femman. Har du spelat Femman, Ja, det har jag gjort. Klarar du inte på Legendary själv? Uh, jag har för det. Nej, det, det. det gjorde eller du inte. Eller jag Legendary? Nej, Nej det känns inte att som du... att skippa Legendary. Nej, för du spelar vi spelar Legendary, du, Oliver och... Ja, just det. Ja, men då spelar vi, vi igenom det på Legendary. Och jag var med på slutet ja, sen vet jag, någon precis. bara. Precis, för att jag var ju borta ja, då... där en timme eller någonting sånt där ja, för att laga men... middag eller vad fan det nu var. Ni var borta längre ja, än det. Ja, okej. Jag kom in och då bara så vi Jag där, ja, jag kan hoppa in och joina. Och så var, så här, var det var är Robin? Äh, han stack för typ två timmar sedan. Ja, just det. Och man det. bara, jaha. Ja, okej, okay. så satt jag och väntade i typ 20 minuter. Så blev jag sittande där och väntade också. <laughs> och sen så bara Oliver och äh, bam, vi kör nu. Och så körde vi. Ja, men jag, var, så jag, körde. jag var typ kickad eller någonting också. Nej, nej, du var med hela tiden. Du, du, ja, du Jag bara med. drogs med. Ja, och sen. Eller jag kommer inte ihåg det, du kanske blir kickad. Jag vet inte, men sen körde ju du och jag sista banan Ja. Um, uh. anslutning. Ja. Går det att köra kampanjen fyra på Halo 4 också? Ja. Ja, men vi kanske ska ta och försöka dra igenom dem då. Ja, fast nu sitter jag och Oliver och Sebbe och kör just nu. Nej, ja, men vad fan! Ja, vi är typ halva igenom det. Nej, gud vad dåligt. Ja, men du fan, ska, om, vi, om vi ska spela fyra med er så kommer vi aldrig bli klara med 4. Varför inte det? det? Fast... <laughs> varför inte det, det? Ja, varför... det inte du? <laughs> Vadå, det är jag? Vi är inte klara med GS4 Nej, jag vet. Det är ditt fel. Nej, det jag är inte för, mitt fel. förra gången. Ja, förra gången efter oh, podcast, förra så här, gången, 110, podcast, så. Du oh, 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 oh. är inte vi, som att du, du är till... världens bästa på att hålla kontakten heller. Nej, men det är ju bara för att det är ingen idé. <laughs> det, måste, det, måste, så här, det måste komma från dig. <laughs> ja, ja, så, så är och det och du bara. Fick, där slängde jag ut en krok och du bara Nå. Nej men, det är bara för, nej men det kan ju inte vara, vara så. att Robin ger lite bete och jag bara ja. ja varför, varför inte det då? Det måste ja, men, komma från dig. Ja, men när jag har lust. Ja, men, var såhär, klockan var halv tio på kvällen. Ja. så illa ja, var jo, för att vi, vi satt och spelade in podcasten, vi var typ klara halv tio och sen skulle du fixa filerna och då är klockan tio. Och då är det såhär, vi är på svåraste stället i spelet, vi kanske kan spela en timme. Ja, och vi kommer förmodligen inte klara det. bara tid. Sen kommer Oliver och bara, vill du spela Halo? Ja, kanske det! Jag vill ja, för inte är inte kasta tid. <laughs> nej, och vet du vad vi gjorde Robin? Nej, gjorde Vi klarade två banor. Ja, vad duktiga ni är. Vi, hade kunnat, vi hade kunnat vara klara med Gears. Nej, nej. Jo, det hade vi inte varit. Jo, hade vi inte varit. jo. Nej! Vi hade inte klarat Sen är så nu är båda allting. Den heter inte Brumek, nu. Nej, nej Swarm, <laughs> förlåt. Eh, vi har inte spelat hård heller i Gears. Jag vet. Jag har inte, jag har inte spelat någon multiplayer Gears. Jag har inte spelat någon Titanfall. Nej, jag har, Titanfall. har inte rört Battlefield 1. På länge. På väldigt länge. Det är rätt så intressant nu när vi hade de här tre sto de här stora multiplayer-spelen nu. Ja. Du har inte spelat COD heller. Nej. Um, ja, jo, jag spelar men, Modern Warfare 1, men inte multiplayer om tänker, Men om vi, vi ser bort från COD. För COD-biten känner jag... Alltså, alltså, Infinite warfare Multiplayer tycker jag inte om. Nej. Och Modern Warfares Multiplayer är jättebra. Ja. Men jag räknar bort det för det är gammalt. Men mellan Gears, Battlefield och Titanfall. Gissa vilket Multiplayer av dem jag gillar mest. Men, vänta nu, vilka tre sa du? Gears, Battlefield Gears och 4, Titanfall? Gears Battlefield 1 och Titanfall 2. Jag gissar på Gears. Dem. Nej. Titanfall? Ja All right. Ja. Men det var såhär. Gears... Gears känns bra, men det är inte bättre än trean. Eh, banorna är lite tråkigare i Gears 4. Eh, och Nätkoden är inte tillräckligt bra för att du kan inte lita på Shotland. Ah, okay. Vilket gör att det känns ofta så himla orättvist. Eh, många gånger. Så att det liksom gick bort lite. Och Sen har vi Battlefield 1. Jag tycker att Battlefield 1 är jättebra, men jag tror mitt största problem där är hur de hanterar fordonen. Ja, jag förstår. Jag förstår absolut. Uh, jag tror att det är där faller det lite för mig. För att det är så här, jag älskar att sitta i tanks och sådana grejer, men jag tycker inte om den här grejen att man får välja exakt vad man, vilken tanksort man vill. Jag vill ha klara fordon på banan. Uh. Vilket gör att ett, Jag får spela kanske ett fordon som jag vanligtvis inte spelar, för att jag behöver ett fordon. Uh, två, Här hade jag någonting att säga, vilket jag glömt bort. <laughs> och tre. Uh, tre. Ja. <laughs> <laughs> Inga fordon. Men, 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 liksom det här, men alltså, allting har ju med att göra att, att, gör att de, man inte ska kunna Spawn Sno, eh, sno från spanen. Ja, och sen tror jag det att det, det kanske bara ska finnas ett eller två fordon åt gången. Mm. Vilket gör att de har inte riktigt kunnat balansera upp om det ska vara här har vi en heavy tank och kanske en artillery truck men inget annat. Ja, ah, okej, okay, du tänker så. Eh, ja, eller någonting sånt. Men det är så här att jag bryr mig inte. Jag, jag bryr mig heller inte om att fakt Fuck that liksom. Det, jag, det, jag tycker att det var lite part of the game, liksom, mot slutet. Ja, ja, lite så, och samtidigt så att liksom, den här banan har de här fordonen de är placerade och jag behöver inte dö för att kunna spana i ett fordon. Mm. Det är det den största grejen är. Så det tycker jag är lite tråkigt. Och Sen sitter jag i en heavy tank, då jag är jag i princip odödlig, för att folk är så dåliga på att ta ut tank. Ja, men det är frågan är så alltså, sådär är det alltid i början av, av liksom multiplayer-tiden också. Det kan ju förbättra sig. Det kan ju vara helt omöjligt ja, det... att sitta i tanks nu. Ja, jo, nej det är det inte. Det är inte så länge sedan jag spelade. Alltså alltså folk börjar få någon idé, men det är inte alls lika lätt att ta ut en tank längre. Och de, och folk är dåliga på att göra det helt enkelt. Vilket egentligen inte är ett problem för mig eftersom då får jag sitta i en tank och inte dö. Ja. Liksom. Och När jag och Oliver hjälps åt att ta en tank, då tar vi en tank. Liksom. Ja, precis. Men, men, men det är mitt största problem med det multipediet. Annars är det också jätte, jättebra multipediet. Det är faktiskt helt men, fantastiskt. Jag, jag älskar Jag tror, det. Fort, jag tror fortfarande bättre 3 är liksom. That's my gem. Men de är så himla olika varandra. Ja, det är jättesvårt absolut. att jämföra tycker ja, jag. Ja, de är jätteolika. Men jag tror fortfarande om jag måste välja ett Battlefield så är det fortfarande trean. Ja, var de, fantastiska nailade for, de nailade fordonen i trean. Ja, det var, det var uh, faktiskt fantastiskt när vi hade den eran. Det var det. Ja, och förvisso, fordonen är fortfarande jättebra i Battlefield. Mm. Men eh, sättet de spanar på, det, det är det jag tycker om. Mm. Och sen Titanfall 2, vilket jag också var väldigt kritisk till. Om ni kommer ihåg. Ja, ja, jag eh, är det. Mm. Är liksom att på något sätt, det blir inte jobbigt att spela Titanfall 2 på samma sätt som typ Gears eller Battlefield gör. Du vet, det är ett jobbigt sätt. att man, man försöker göra någonting och man lyckas inte med det. Mm, mm. Och bara den frustrationen existerar inte riktigt i Titanfall 2 för att man flyger så pass, alltså man är så pass rörlig på banor att det liksom inte blir riktigt jobbigt. Det blir liksom det inte det här kubba hit liksom. Ja, och det är inte bara åh den här passagen, nu måste vi få bort dem från Utan man liksom kommer runt så himla rätt. Det finns ett fåtal, liksom, det är typ två banor som inte alls alls är bra. Mm. Uh, men just det, inte är inte så jobbigt jag, om man får det här flytet och sen, jag har ju liksom min loadout nu som passar mig jättebra. Jag har ju lärt mig att använda den här enter-haken jättebra. Mm. Så att jag kan ju ta runt mig på banan och göra sjuka grejer. Och fortfarande, de sakerna jag inte gillade i när vi, när vi spelade in då det avsnittet om Titanfall, det stämmer ju fortfarande. Mm. Men, men för det är fortfarande ett jättebra spel. Mm. Så av de multiplayer-spelen som, alltså de multiplayer jag har roligast med så är det Titanfall. All right Men det är inte exakt samma hook som i ettan. Och Det beror mycket på att i ettan körde jag alltid variety pack. Och I tvåan vill jag inte göra det för att det finns pilot versus pilot. Okay. Vilket är Titanfall utan titans. Ja. Vilket är skittråkigt. Det är så tråkigt. Då står folk och kampar i rum och sådana grejer och det är inte alls det vad Titanfall det handlar om. Det blir liksom lite kodd nästan. Ja, fast sämre. Ja. För det, det, det blir inte, det, alltså rummen är inte riktigt gjorda för det. Alltså det som är kul i Modern Warfare det är att okay, men det här rummet, det, är liksom, det vet man att folk kommer att vara i och då kanske vi skyddar det. Liksom. Det blir den taktiken. I Titanfall blir det inte den taktiken, även om man står på marken, utan man bara står och så bara, ja, mm. jättetråkigt. Mm. Eh, och sen har de är tagit bort AI-karaktärerna ur alla lägen utom Bounty Hunt och Attrition. Vilket gör att du, typ, spelar du hardpoint och sitter och håller en, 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 en punkt till exempel, mm. då, får in, då får inte du några poäng till din Titan-mätare för att du har inga NPCer att döda. All right. Så att det finns liksom inget sätt att Shit, vi behöver en titan, ut och jaga AI. Den existerar inte i de andra lägena. Nej, det gäller bara liksom... Och, ja, då gäller det att döda andra. Ja. Liksom. Och Sen går ju mätaren progressiv, Alltså den går ju uppåt lite, lite i taget ja. ändå. Men, men i Titanfall 1 var det såhär, shit, vi behöver en titan, jag går och letar en pc nu. Ja. För att fylla upp mätaren fort som fan. Det blir ju en taktik i sig och det existerar inte i tvåan På samma sätt. All right Även i attrition är det mindre AI. Men det är jättekul. All right, Det var jag har Ja, Vad jag gjort? Ja. Jag spelar Skyrim. Så, end of story. <laughs> oh. När tar det någonsin slut? Alltså du har ju redan spelat mer på din Skyrim-profil än vad jag gjorde på min hela profil på 360. Ja. Så att jag vet inte vad du gör. Alltså jag gör ju allt. Jag är effektiv. Jo, det må du vara. Men samtidigt så missar du mycket på grund av det. Ja, vad har jag missat? Ja, men, jag vet inte. De, Stötte du ens på de åtta drakmaskerna? Ja. Hur många fick du tag i? Jag kommer inte ihåg. Jag vet inte. Finns det energiment för att få alla? Vet inte. Det kan, om det finns energiment för att få alla, då har jag dem. Men det, det, finns ju så, det finns så himla mycket i Skyrim att, att göra. Ja. Det finns så himla mycket att, att se också. Men även fast mycket ser likadant ut så är det liksom så mycket backstories och sånt där som, som existerar kring det. Mm. Som man bara har, kan... har, har du lyssnat på Tot Hours, så kan man ju spela det spel för alltid. Ja, det har han sagt. All right. Det vet inte man, Det kanske man kan, men... Ja, det finns ju här äh, upp, upprepningsquestarna. De börjar väl i Sky, ah, va? Ja, visst. Är, jo, så är ah. det ju. Så de man kan göra om och om igen. Ja. Ah, jag tror varje guild har ju ett sånt... Precis. Så, så, det de är ju inte jättekul. Så, så är det Den Där stannar man ju inte kvar länge. Och dessutom, för alltså, Thieve's Guild, så behöver du faktiskt göra de här. Äh, för, att, äh, för att komma till liksom, slutet av Thieve's Guild också. Men alltså, de... Alltså... Det är bara att det tråkigaste med Skyrim är att de flesta questerna handlar om att oh, du ska gå in i en grotta eller någonting sånt. Och när du går in i den grottan så ska du döda ja. allt som finns där tills du kommer till slut och sen får du komma ut. Ja, absolut. Det, det håller jag med den, om. Det är den typen av uppdrag jag tycker är så himla tråkigt. Men sen så, att, så finns det ju en del smyg förbi. Ta det här, kom ut. Jo, men det blir liksom, det blir inte... Det intressanta det hade ju varit om det liksom finns att du kommer in i den här grottan. Vi säger att du ska sno någonting, eller att du ska hämta något någon annan. Ja. Alltså, jag hade ju ett sånt uppdrag, men det krävdes först att jag dödade en jävla massa personer. kommer till slutet och då kunde jag förhandla om den personen som hade grejen jag behövde. Ja. Det hade varit jätteintressant om jag kunde göra det på en gång. Ja, absolut. Ta uppdrag där jag inte behöver döda någonting. Uh, och det saknar jag. Alltså Witcher, alltså, Witcher 3, vilket fantastiskt spel. <laughs> ja. de, hade ju, de hade ju mycket sådana saker. Liksom att, de hade en bra balans på Att Det handlade inte bara om att gå och döda allting. Och sen var du klar. Det fanns liksom en rad olika sätt att ta sig, alltså, ta sig an och även om du behövde döda saker så kändes det ändå liksom mer varierat. Alltså mm. är 3 alltså vilket spel. Ja, det är ett bra spel. Det är ett bra spel, men jag vet inte om jag kan jämföra det riktigt med Skyrim ändå. Det är bättre än Skyrim. Är det verkligen det? Det jag tycker jag. Jag vet inte. V Världen är bättre, karaktärerna är intressantare, uppdragen är roligare. Ja, men gameplayet är fan bättre i Skyrim alltså. What? Nej, jag vet inte. Jag tycker nästan det. Nej. Att... Alltså, äldre sk... alltså, överhuvudtaget får ju kritik för att inte ha bra gameplay. Nej, jag, tycker att det är... jag tycker ändå om gameplayet i... i Skyrim, måste jag säga. Det är så tråkigt. Det är jättestelt. Ja, det är klart. Jo, men det... det... Sen så samtidigt är det väl lite det som är charmen med det också på något sätt. Jag vet inte. Jag är, det finns någon förälskelse till Skyrim just nu som jag inte kan släppa. Jo, alltså såhär. Jag älskar också Skyrim. Jag älskar att gå runt i den världen. Jag älskar snö. <laughs> <laughs> men liksom, det är det som är det faller för mig. Jag tycker inte att det är kul att slåss i det. Nu tycker inte jag att det är allts, absolut jätteroligt att slåss i Witch 3 precis, heller. Nej, precis. Det är det alltid. jag tror jag tänker på också. Att Witcher jo, 3 är men... den här ballettdansen liksom. Ja, men samtidigt. Du behöver inte göra det för att lösa allt hela tiden. Nej, så är det. Utan den, den har lite mess vägen med att det är mycket att prata med folk och lösa det på det ja. sättet. Och Många av historierna är intressanta. Eh, så att, ja. Jag tror jag tycker att historierna det. i Skyrim är mer intressanta än Witcher också. Hey. Jo, jag tror att jag är beredd att säga så. så. Jag har tappat min ring mm. i en grotta långt, <laughs> långt borta. Kan du hämta den åt mig? I en kista längst in, längst bort. Super Dessutom precis Move när du kommer fram till den så finns det en annan utgång 50 meter bort från den. Så du kunde ha bara tagit men, den in, men ah. jag, tycker, jag, tycker, jag tycker de kostar ännu konstigare i Fallout 4. Typ bara, ah, vi har tappat våran familjs svärd. Jag bara, svärd? <laughs> Fallout? Okej, okay. går och hämta det Ja här får du tillbaka ja, men det. Har gått i... I vår... Det har gått i vår familjegenerationer ända sedan Skyrims <laughs> dagar. <laughs> ah, oh, oh. Det det. Men quest, i, i eller questen i Dead Island tar ju priset. Alla gånger. Ja, oh, jo, det var ju alltså, oh, ja. Men jag tänkte bara att, ja. spela Skyrim. Aha. Spela expansionerna till Witcher 3. Ja, men jag ska göra det. Sen får du komma tillbaka med en åsikt. Ah, okay. ah, okay. ska... nu, nu, nu är det ett tag sedan du Witcher 3. Ja, det är perfekt att jämföra då. Eh, men, men jag säger ju inte att Skyrim är dåligt. Alltså jag tycker också om Skyrim. Och Sen så har du ju de här böckerna och sånt som ja. finns. Nu finns det ju böcker i Witcher 3 också. Men, men jag tror att bakgrundshistorien till hela världen kan nog vara djupare i Skyrim än vad den är i Witcher-spelen ah. på det sättet. Men när du är i själva questen och de personer du möter är betydligt intressantare i Witcher 3 än Skyrim. Jag ska, jag ska testa. Jag ska ta mig an Faktiskt, du ska göra. Jag har rätt i den här frågan. Det är fullt möjligt att du har. Det men men jag skulle inte. Okej, det börjar bli dags att avrunda nu <laughs> innan Jimmy säger något mer. E vad tycker ni om Fidel Castro? <laughs> Go Johan. Go Johan. Ja, vi kan väl säga så här då. Vi finns som vanligt på spelsnack.com. Uh, och det här är inte länkar till Facebook, YouTube, Trump, iTunes. Trump, Trump, Trump. RSS-flöden uh, och inga länkar till Trump. Uh, <laughs> Vi publiceras på loading varje vecka. Här här, så Ni kan kommentera där också om ni vill det. Ni kan skriva till oss om ni vill fortsätta diskussionen med oss på uh, Facebook, uh, mejl gmailcom Loading. Uh, vi har Twitter. Spelsnackpodd. Ja. Ah, yes. Spels Spelsnackpodd. Ja. Ah. Make your podcast feed great again. <laughs> Lyssna på spelsnack. Build a wall. <laughs> ja, men. A comment wall. <laughs> Jag såhär, vi, tycker väldigt mycket, vi tycker om väldigt mycket när ni skriver till oss. För det är, det är kul att på något sätt återkoppla med er. Så skriv gärna till oss. Om vad som helst. Jag tror att folk har alltså, tröstat på att rätta oss. Äh, men alltså, ja, alltså, Commodore är rätt så bra på att skriva på Twitter till oss. Ja. Vilket jag tycker är så kul för att han kritiserade min podcast Spelsmak, för någon vecka sedan. Oh. Jag vet. Så han, han, han verkar ju ha väldigt bra Han verkar ha väldigt bra kvalitet i vilka podcaster han väljer att lyssna ja, på. Ja, men det säger en del om oss med andra ord. Babem. Han sitter där och lyssnar på P3, dokumentär och spelstack. <laughs> Samtidigt varsitt öra. <laughs> <laughs> och käkar ost och dricker vin. <laughs> ja, ja. Vi, vi, vi säger väl hejdå ja. då då. Det här var avsnittet där vi alla på tårna. Hey, ah, Hej då. Hej då. Rösta på Trump. Nej! <laughs> Nej då. Det är för sent. Eller ja, de gjorde ju redan det. Nej då. Jävlarna.